När jag flyttade hemifrån, och det är ju ett tag sedan, då var nog basilika den första kryddan jag köpte. För man åt väldigt mycket pasta när man pluggade. Om jag idag skulle lista 6 kryddor som jag alltid måste ha hemma, eller i sommarstugan, eller uppe i salen, då skulle det vara de här. De här kryddorna, det är 6 stycken som för mig gör liksom skillnaden när det kommer till matlagning. Och de är riktigt, riktigt bra. Jag har inte fått betalt av Örtekram för att göra den här filmen. Det är bara det att dels har jag gjort en hel del jobb åt dem. Och dels så tycker jag att de här kryddorna är fantastiskt bra. Och jag kommer in lite på varför. Först ut, muskotnöt. Och skälet är så här, jag älskar stuvade makaroner. Och får inte jag ha på lite nyriven muskot överpris när man serverar den, då blir det inte riktigt samma sak. Muskot är gott till mycket annat också. Och vad den gör är att den verkligen förändrar maträtten. Den är så pass potent och intensiv. Man måste också vara försiktig med att man inte har i för mycket. Det är jättegott om man till exempel ska göra en kaka och ha på lite muskot. Eller, ja men som sagt, i stuvade makaroner då. Köp alltid hel muskotnöt. I en sån här burk, det ligger ungefär 5 stycken såna här kraftiga nötter och de doftar supermycket. Och med ett sånt här rivjärn, typ såhär microplane rivjärn, då kommer alla smakerna fram och de kommer verkligen till sin rätta. Men det handlar om att köpa bra muskotnötter. Så hel muskotnöt, aldrig färdigmald eller färdigriven, för den har tappat hur mycket som helst i smak. Söt paprikapulver, det här går att använda till hur mycket som helst. Åh, det doftar så mycket. Och grejen med den här söta paprikan, det är den att den funkar i alla former av kötträtter. Den lyfter köttfärssåsen, eller om du gör en chili och har mycket paprika. Och då vill man ha en som har riktigt mycket smak i sig, och den ska vara söt. Det finns också rökt paprika, och det är ett trevligt komplement. Och det är väldigt gott, till exempel i en chili, eller ha på om man ska göra en pulled pork. Eller om du ska grilla någonting och ha en kryddblandning. Men den här funkar minst lika bra, framförallt när du ska grilla, för då får du så mycket röksmak i köttet ändå. Men jag gillar just att det verkligen tillför en paprikasmak, en sån här rostad paprika, det är grymt bra. Man ska alltid ha lagerblad hemma, och man ska ha bra lagerblad. Lagerbladen, de tillför så mycket om du gör en gryta, ett långkok, en sås. Låt det ligga i och puttra ett bra tag. Jag har gjort mängder med saker under vintern. Där, om ni inte hade fått med ett lagerblad i, det hade inte varit samma sak. Att bara stoppa ner en bit fläskkarré i slowcooken, slå på lite buljong, lite tomatpuré, lägga på ett lagerblad och lite salt och peppar. Och så bara låta det stå på under dagen. Det är liksom så köttet faller sönder och släpper ut sin smak och blandar sig med lagerbladet. Eller om man gör en sån här buff på gång och så har man inte i något lagerblad, då blir det inte en buff. Du måste ha i det. Och då är det också bra att man har såna som har riktigt mycket smak. Kanel var en sån sak som jag länge tänkte, ja, kanel, kanel, kanel. Och sen upptäckte jag den här. Grejen med den här kanelen är att det är en kassiakanel. Och precis som alla de andra kryddorna så är den ekologisk. Men vad som är unikt med just den här, och som jag inte har hittat i utan något märke i svenska butiker, det är att den är ganska söt. Vad det gör är att det är en perfekt kanel att ha på till exempel pajen, eller ha i bullarna, men framförallt att ha på gröten. För att den släpper ifrån sig en rund, nästan så här chokladaktig ton i smaken. Och det är så himla behagligt. När jag var liten och hade på kanel på gröten, då var det lätt att den var lite så här stickig. Då kunde det vara liksom vad man kallar för äkta kanel, som är liksom mera svungig. Men den här är så här mild och len och bara, åh, den är ljuvlig. Ett tips, det är också att om man till exempel gör en köttfärssås, då har man i lite kanel mot slutet. Bara typ en halv tesked på en normal laddning för 5-6 personer. Därför att vad den gör, det är att den bidrar med att den liksom rundar av alltihopa och den ger liksom ett djup i smaken som är himla himla trevlig. Men då behöver man en bra kanel. Man ska inte vara rädd för att ta genvägar ibland. Det här, det är en Cajun mix. Den använde jag när jag spelade in förra avsnittet av Mat för Gamers och kryddade upp kyckling med. Och just i kyckling så är den här helt galen. Jag brukar ta så här kycklinglårfiléer och så har jag på en massa sånt här och så steker den. Eller så gör man ett grillspett med kyckling som man först har liksom klappat in med den här kryddan och sen så trä upp på spettet och grilla. Och den får liksom en så här härlig krydda som inte är för stark. Ludvig, 7 år, klarar av att käka den här utan att han tycker att vi har gått bananas med liksom med hettan. Och den är liksom, ja, den är bra balanserad. Den är så himla god. Och man ska inte skämmas för att man använder kryddblandningar ibland. Därför att det kan vara så att man inte vill ha alla sorts kryddorna hemma. Eller så är det bara för att man helt enkelt inte riktigt har tid att hålla på och stå och blanda ihop själv. Och då blir den här väldigt, väldigt bra. Den här innehåller Himalaya-salt, vitlök, senapsmjöl, söt paprika, spiskummin, svartpeppar, basilika, chili och timjan. Ja, en bra avvägd blandning. En typisk sån så här mix som jag gillar att ha hemma. Det här var då 6 olika kryddor som jag verkligen tycker borde finnas hemma hos alla.
Men Johan, det där var ju bara 5 stycken. Du sa att du skulle ha 6 kryddor. Okej, jag glömde vaniljen. Sorry, man ska alltid ha vanilj hemma. Ett bra, riktigt vaniljpulver. Eller ännu hellre vaniljstång. Man vet aldrig när man behöver baka. Och riktig vanilj, det är det som gör skillnaden. Sorry att jag glömde, men vanilj, plats nummer 6. Om du tyckte det här var kul, tryck gärna på like. Om du har tips på andra så här måste kryddor ha hemma, förutom då obviously salt och peppar och vitpeppar och rosépeppar och basilika, timjan, oregano, spiskummin, chili förstås, dillfrö, ramslök, rosmarin, så är rosmarin. Kanske någon curryblandning om man gillar det, som man kan ha fått ifrån någon som är duktig på att blanda ihop en egen. Rålakritspulver, lakritspulver, fänkål är väldigt bra att ha, anis förstås när man ska baka. Ja, så skriv en kommentar. Och om du inte redan prenumererar så gör det.